också. Genom trädgården mjuk och grön. Ankungar vagglar, ögon så skön. Blad och blommor säger hej. Frön till fåglar ger vi till dem, mig och dig. Växt, växt, trädgårdsfin. Fåglar och ankor tillsammans i. Snälla och omtänksamma hjärtan, så sanna. Naturen ler när vi kan handla. Dropp, dropp, regn från molnens sky. Pölar glittrar, leken nära nu. Under träd så höga och breda. Trygga och varma står vi bredvid dem reda. Regn och träd ger livets start. Varje blad och dropp är klart. Starka rötter, grenar högt. Naturen sjunger stilla, mjukt. Nyckelpigor kryper, fjärilar flyr. Små liv runt och sakta styr. Vi städar dammen med stolthet och ro. Ankfamiljen hjälper till ändå. Varje varelse, stor som liten, har ett hem med älskarbitten. När vi bryr oss, leker snällt, känner jorden glädje jämt. Kvack, kvack, plask, plask, hör naturens sång. Träd och regn och djuren gång. Från himlen ner till dammens ro skyddar vi världen vi känner och tror. Natterdagen med ankfamilj